Idag tänkte jag faktiskt grotta ner mig lite grann i väldigt gammal musik. Polska är ju ganska gammalt. Men före polskan så fanns det någonting som hette polonäs. En föregångare till polskan. Om vi säger att polskan är 1800-talets disco, så var polonäsen 1700-talets disco. Och de flesta uppteckningar, alltså notuppteckningar som finns, de är ju från början på 1900-talet. Och inspirerade av 1800-talets diskomusik, så att säga. Populärmusik. Ja, jag brukar säga så här, om jag får tillfälle. Ja, jag spelar ju populärmusik från 50-talet. Och då säger folk, jaha, Elvis och så. Nej, 1850. Men i alla fall, jag spelar i en trio just nu. Det är fiol, nyckelharpa och gitarr, liksom grundsättningen. Och så gör vi liksom temaprogram, låtar från vissa områden eller efter vissa spelmän eller efter sådär. Och då ibland så får jag då en bunt med notuppteckningar. Där min uppgift är då att spela igenom de här låtarna och försöka och komma på vilka av de här låtarna som eventuellt kan vara polonäser. Som kan ha alltså ett ursprung som är tidigare. Kanske rent av 1500-1600-tal. Och då tar jag till min hjälp. Det här, nu syns det inte vad det står, men det står John Dowland, Melancholy Galliard och Allemand. John Dowland, det var en lutspelare i England. Och han levde mellan, nu har jag inte läst hans ögon på mig, men 1562 till 1626. Alltså slutet på 1500-talet. Början på 1600-talet. Och om någon av de här låtuppteckningarna från tidigt 1900-tal, om de känns lite grann som det här, som jag spelar klassisk gitarr för, vad det är hemskt att säga, det är snart 50 år sedan, säg 40. 40 år sedan, 45 år sedan. Om det påminner om det, då är det troligen en polonäs. Jag ska spela två stycken polonäser nu. Eller jag ska lära ut dem. Och de är efter en uppteckning av klockare Hedin. Och han var alltså klockare på, heter det på den tiden, kantor heter det nu för tiden. Han var alltså kantor i Säter någon gång på 1800-talet. Och han lämnar efter sig många sådana här notuppteckningar. Är det något mer? Jo, när jag gjorde ett intro till den första låten så hörde jag det här. Känner jag igen. Det är slutet på en låt från Boda som kallas för Födelsedagsvisa från Boda. Och den har i sin tur blivit en 16-dels polska från Bingsjö som går under namnet Gråtlåten.
polonäser från södra Dalarna efter klockare Hedin. Vi tittar vad vi gör då. Den första, det är D-moll. Första reprisen. Sen går den över i F-dur. Alltså F, C, C6 egentligen. Och då C-stim, D-moll, G, D-moll. D-moll, D-moll,
första låten. Den andra låten, den går i D-dur. D-sus, A-sus, B-moll, G, A-sus, D. Så gör jag lite olika. Första gången gör jag alltså D och A och B moll G6. Och andra gången gör jag D A B moll G6. Två varianter på. Eller. För att skapa lite variation. Så, men då har du alla pusselbitar. Första är D-moll. Och sen är det ju så, det här är min version, du gör din version. Nu kommer min version som avslutning. Önskar mig lycka till. Thank you.
Ungefär så kanske det lät på 1600-talet. Vem vet? Jag suddar lite, men det får du. Hoppas då att du har fått de pusselbitar du behöver för att göra din version av en polska som står upptecknad som en 1800-tals polska, men som med största sannolikhet, eller de här två med största sannolikhet har sitt ursprung kanske redan på 1500-talet. Jag tycker det är lite historiens vingslag. Jag tycker det är lite spännande. Lycka till med din version. Så fortsätter jag med mitt.